Stanna, se om vi får komma med alla. Där är kameran. Ser du den? På väg upp till Kajas begravningsplats. Där vi ska pausa lite och hälsa på Kaja. Det är inte alla där uppe. Hennes aska sprid vi ut här. Och här är hennes sten. Hemma. Hemma sprid vi ut Morris, ja. En gång så såg jag ett monster, men så var det bara Morris. Ja, du sa ju faktiskt det när Morris hade gått bort och vi begravde honom. Vaknade upp på natten. Morris, det är bara Morris. Ja, vad säger du då? Ska vi göra? Hej då, hej då. Jag saknar dig. Du frös som händer när ni var, sa du att det var därför en dålig utflykt, eller? Ja. Annars var det ganska bra. Du var ju som helst på att tolka. Du är så himla stark som orkar tolka hela vägen upp efter mamma, eller hur? Den blir bäckla för mig. Ta den då. Hur är det då? Det snöar för fullt. Det är 1 april och det snöar Japan-puder nästa i alla fall. Eller hur Rod? Vi står och lyfter. De andra står bakom. I värmestugan. Så här i coronatiden. Det är liksom ekar här inne när man pratar nu. Hallå, hallå. Gör det. Vad tycker du om dagen, Noah? Bra. Är det bra? Tycker du om dagen, Nord? Bra. Vad fint, va? Bra. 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 Oj, hoppade du på mig? Hoppade du rakt på pappa? Idag är det den 6 april. Första dagen när lyftarna har stängt. Men det verkar som vi har det ganska bra ändå. Nej, inte snö på mig, din duk! Bra, bra! Då är det den 7 april. Jag och Jon har hajkat upp i snåsögarna. Så ni gärna vill åka snowboard direkt? Ja! Idag är det, vilken dag är det idag nu va? Skärtorsdag. Inga bada pappa! Du ska få komma på snowboarden, Nodden, jag lovar. När lyftarna har stängt, då får man väl tolka upp istället nu, Ara? Ja. Eller hur? Ja, så har jag.
Ses vi sen, älsklingar. Så kör jag hämtar där nere med bilen. Så får jag köra med en sovande skrutt ner igen och hämta dem. Sovande skrutt. Idag är det den femte dagen sedan liftarna stängde. Och vi roar så gott vi kan ändå. På morgonen har vi åkt snowboard hemma vid. Och mött upp med några grannar som också var ute och åkte. Så det blir lite skidor och pulka efter det med. Jag har precis släppt av Noah och mamma. Så långt upp vi kunde köra. Och sen går de upp sista biten helt enkelt. Och åker skidor ner. Så det blir eftermiddagens aktivitet. Hej älskling! Hur var det? Här. Hur var det älskling? Bra. Var det bra? Mm. Var var ni då? Vi var i Fidemarsken. Ja. Vad sa vi? Hallå! Hallå! Idag är det den 11 april, Noah. Och vad är det då? Då är det påsk. Påskafton idag. Vem har fått godis på morgonen? Ja. Noah och Odd, va? Vad tokigt! Och var är vi då? Var är vi, Noah? På toppen av Vindmastigen. Och hur har du kommit hit då, Noah? Har du tolkat på pappa? Och Odd på mammas mage? Ja, vi har inte ens betalt. Nu åker vi ner. Ja, precis. Kom så åker vi. Hej Odd! Vill du filma? Kolla, du kan se där. Vad är det du filmar för något? Filmar du pappa? Och vad lägen här? Igen. Morgon. Idag är det den... tror det är den 14 april, va? Vi är fortfarande kvar i Åre. Liftarna har fortfarande stängt. Och var ska vi åka nu någonstans, Noah? Till... Tännforsen. Tännforsen, ja. Helt rätt. Vet du vad det står på skylten bakom, Odd? Det står... Sveriges största vattenfall. Mamma och Noah trillar omkring mest. Men pappa kan ju prata. Eller hur? Nej, det är vilket vattenfall, va? Kolla, det är vilket vattenfall, va? Du är grit, kolla. Ja, det gör vi. Dang, dang, dang. Hej, Odin. Idag är det 18 april. Hej, kameran. Ska vi ta ut den så du får säga något? Och var är vi? I Edsåsdalen. De hade ju öppet denna helgen, sista helgen. Så vi körde hit. Och ska åka lite skidor igen. Vilken bonus, Odd, va? Ja. Är du taggad på att åka skidor igen, Noah? Gå till backen, Noah. Får jag höra ett glädjekött? Ett glädjekött, då? Ja, fortfarande i Åre. Vi hade ju tänkt åka söderöver ungefär denna helgen. Efter denna helgen. Men eftersom att gränserna är fortfarande stängda och coronaviruset fortfarande sprider ut över hela Europa, så kommer vi ingenstans. Som tur är så är vi i alla fall fiskar och kryjorden, eller hur? Det är ju skönt. Så vi hänger väl i år en vecka till. Vi har ju lägenheten till sista april. Så åker vi ifrån någon vecka senare. Men idag åker vi lite Edsåsdalen. Kolla läget. Första gången. Eller hur? Good time.